Så ibland behöver vi också hjälp att eliminera intryck. Om en fläkt står och surrar hela tiden så blir vi trötta av detta. För det påverkar oss undermedvetet. Därför att det ständigt brusar. Men vi kan också vända på det och tänka oss att vi kan använda sinnesintrycken för att kommunicera med varandra. Min äldsta dotter föddes 81. Och hon föddes med en mycket grav hjärnskada. Som gjorde att de 15 år hon levde så var hon ungefär som ett spädbarn. Rent motoriskt, kroppsligt. Hon hade blöjor, hon fick matas. Hon matades inte genom munnen för det klarade hon inte av. Utan hon hade en slang rätt in i magsäcken. Och så pumpades det in näring. Så hon fick äta den vägen ganska så tidigt. Och rent mentalt vet jag inte. Jag vet inte vad hon förstod. Jag vet inte om hon ens förstod att jag var hennes mamma. Vi hittade aldrig något riktigt sätt att kommunicera med varandra på. Och 81, det har ju hela tiden hänt saker ju. Så småningom så fick vi lite hjälp. Av en person då som blev hennes lärare. Som kom hem till boendet där min dotter bodde. Vad bra att du kommer igen. Kan du sätta det här ju lite grann? Och så fick vi väldigt fina tips. Bara det här med att tänk er själva att ni rätt vad det är. Så bara så kommer det någonting i magsäcken. Utan att ni är beredda på att nu är det mat. Det börjar hända saker. Men det är inte säkert kroppen är beredd på att ta emot detta just då. Matsmältningsapparaten kanske inte är igång till exempel då. Och hur ska hon veta att hon får mat? Jo, då kunde vi göra så här. Då påbörjade vi dels med känseln. Mat. Vi gjorde så på hennes läpp. Nu blir det mat. Då ska du få äta. Då kom hon igång och rörde käken. Det blev lite salivbildning av det. Och det kändes, det satte igång lite grann. Och vi gav henne en halv tesked. Mer gick inte för då satte hon i halsen. En halv tesked med lite äppeljuice. Precis innan måltiden. För att hon kanske skulle förstå att nu skulle det hända någonting som gjorde att det blev varmt och gott här och det skulle kännas bra i magen när hon blev mätt. Och för att salivbildningen skulle komma igång. Det var två sätt att kommunicera att det var mat. Och när vi skulle med musik och sång. För tidigt så satt jag med henne i famnen och sjöng och sjöng och sjöng. Varenda gång vi var tillsammans. Också den perioden då när hon inte kunde bo hemma. När hon behövde bo på sjukhus för att få nya mediciner inprovade. När jag var där hos henne. Det var det sättet som jag kunde nå henne riktigt ordentligt. När jag satt med henne i famn och sjöng. Då kunde hon ibland stanna upp i sina sprittiga rörelser. Och på något sätt så hade vi kontakt. Och hon lyssnade. Det kändes så. Och jag sjöng ju alla barnsånger jag kunde. När jag då var slut så fick jag ju sjunga vuxensånger. Och till slut så fick jag bara tralla och hitta på. Det gick ju jättebra det också. Det viktiga var att jag sjöng. För min röst var ju den finaste för henne. Det är ju så. Vår röst är den finaste för våra kära. Så är det alltid. Hur det än låter när vi sjunger. Du är så fin och jag tycker om dig. Du är så fin och jag tycker om dig. Ingen är så fin som du i hela världen. Ingen är så fin som du i hela världen. Du är så fin och jag tycker om dig. Du är så fin och jag tycker om dig. Ingen är så fin som du i hela världen. Ingen är så fin som du i hela världen. Jag är så fin och jag tycker om mig. Jag är så fin och jag tycker om mig. Ingen är så fin som jag i hela världen.
Vi gör en applåd för oss själva. Det här är ju nog nästan det svåraste. Att känna hur fina och värdefulla vi själva är också. Mitt i all den här omsorgen vi har om andra. Ha? Jag försöker på morgnarna när jag kommer upp där. Äntligen har tagit mig upp ur sängen med värkande rygg. Det är väldigt svårt vissa morgnar. Men jag kravlar mig in i badrummet och jag tittar mig i spegeln och håret står på ända. Och så säger jag, hej! Vad kul att se dig idag också. Ha? Idag kan vi göra saker och ting ännu bättre än igår. Så härligt att jag har dig. För hur det än är, så finns det en enda vi alltid kommer att ha med oss hela livet, och det är oss själva. Ha? Visst är det så? Då är det väl lika bra att vara vän med sig själv och vara glad. Det tycker jag är väldigt bra. Min dotter, när hon var 12 år, så kom hon ut från badrummet, rufsig i håret, och så kom hon i sitt nattlinne och sa, mamma, det är så konstigt, för när man har sovit som bäst, då ser man som bäst ut. Det är så lätt att man i sin omvårdnad håller på utan att stanna upp och minnas att man själv också existerar och att man själv behöver fylla på med energi och sköta om och ta hand om sig själv. Det är så viktigt. Det tänkte jag många gånger med min dotter. Så kunde jag känna, nej, ska jag verkligen göra detta nu för mig själv? Jo, absolut. Hade det varit tvärtom så jag förstår att hon hade velat att jag skulle göra så här. Så att jag orkar och fortsätta ta hand om. Eller hur? Ja. Det vi vill göra, det orkar vi ju mer om vi tänker på oss själva också. Och när vi gör det, när vi för en gångs skull bara är själva, en timme, en halvtimme, en halv dag, en dag, då gäller det att vi också släpper alla funderingar, all oro, allting detta här på det vi har hemma. Och bara är här nu, njuter av den här fina promenaden, njuter av den här fina fikan med en väninna kanske. Eller att vi kan gå på teater, vi kan gå på en konsert, vi kan bara göra något för oss själva. Men då ska vi göra det helhjärtat, så mår vi bäst. Och så mår vår kära allra bäst också. Det är jag övertygad om. Det har ni hört förut, eller hur? Ja, men det behöver man påminna sån ideligen. För det där med glädjen och orken, det kommer inte av sig självt. Det måste skötas om, fyllas på.